Jag kanske hinner till lastbilen innan jag dör. Det vore ju asgrymt. F. Kom igen. Kom igen. Wow, jag bryr mig inte ens om det här är sista fordonet jag kör. Innan jag dör, för det här är asgrymt. Go. Vårt flygplan ska lyfta. Jag ska köra rätt mot det, för jag är så proffsig. Så om jag lägger mig emellan till hjul. Ska vi se här ifall jag lägger mig så här. Ja, precis här tror jag. Tror jag. Dra med mig. Dra med mig. Nej, nej, nej! Du får inte göra så. Flygplanet. Sluta nu. Ah, det här är ju glitchigt. Som bara den. Go. Om jag sätter mig framför framhjulet då. Åh ja! Nice! Åh herregud. Ja, jag dog. Självklart! Självklart! Det var ju så. Hur flög jag upp hit? Jag vet inte. Whatever. Spasskamera. Okej, en till runda kan vi köra. En till runda! Och det här är vad jag får som första bil. Love you! In! Oh yeah, in! Hejdå! Ja, den andra killen kör nu. Så en till runda kan vi ju köra GTA. What? Wow! Wow! Nej, jag vill inte prata med dig. Såg ni var den flög? Nice! det är fint att han försöker gå ut sådär. Det är... jag signalerar hur mycket du vill. Jag tänker inte flytta på mig. Du måste flytta på... Jag bryr mig inte. Kom igen, ur vägen, det är bara att inse. Fakta. Det är ett hopp där. Ser ni? Jag ska hoppa med lastbil nu. Lastbil! In! Så ja, och så nu ska vi hoppa. Får ni vara så snälla och akta på er. Tack så mycket. Men jag bryr mig inte, Michelle. Och så kör vi. Är jag mensam? Go. Hoppa med lastbil! Det där var grymt. Wow. Var är vi nu då? Jag tror det finns typ en deathmatch man kör där, tror jag. Merrily, life is but a dream. Ja, nu polisen fått veta vad vi är. Det är inte bra. Det är inte bra. Du. Mitt av madness! Jag får en HDPVR så ska jag spela in Mitt Amanes. Som bara den. Ska jag. Världens roligaste spel, men det finns bara till Xbox. What? Nej, jag ville hoppa på sånt litet hopp, ja.
Bubburu. Kom igen, låt mig hitta typ en R-klotta eller någonting nu. Ha! Boom! Så det. Vad fula bilar det. Kanske ska ta någonting snabbare än den här då, men... Om man gör så här så ser man det som GTA 1, typ. Och... Almost. Wow, vi brinner! Go, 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 go! När de smäller så smäller de stort. In, in, in. Ja, ah, tack, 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 tack! Den smällde precis. Inte trevligt. Men vi har den här käcka lilla bilen nu, så det är lugnt. Wow! Det var lite i vägen här faktiskt. What the hell? Åh, det där var så snyggt. Det var... Allt det där var intended liksom. Åh, det är ingen i den här filen heller. Vad skönt. Kan vi bara gasa så gasande ut igår? Jag vet inte. Kom igen. Kör! Ah! Bil! Bil! Wow. Så ja, jag har nått 80 prenumeranter rätt så nyligen. Så jag ska säga tack till det. Fast när den här videon är uppe kanske jag redan har typ 100. Så ja, tack för 100 i så fall. Och jag la precis upp del 6. Och det här är del 8 jag spelar in nu, så ja. Jag tänkte, vad var det mer jag tänkte på? Jag tänkte på, just det ja, del 1 av GTA nådde precis 2000 views också, det är bra, det tycker jag är kul. Och det var där jag fick kommenten som frågade vilket spel det var jag spelade, och det står ju liksom, så jag facepalmar honom, eller henne. Wow, det där var asgrymt. Kan man hoppa på dem bättre? Jag ska hoppa på den! Sluta polisen, jag ska hoppa på den! Hoppa på den, bra. Men jag ska hoppa på den! Jag ska hoppa på den! Era dumma apor. Apor som är så dumma. What the? Ja, ah, kolla du där. Whatever, nej. Ha, alltså shit. Ja, vi måste gasa nu för den här bilen kommer också snart börja brinna, och vi flygplatsen igen, det är inte bra, det är inga bra minnen vi har därifrån. Vi dog, vi fick en motorcykel i alla fall, fast vi dog. Wow, kolla det är en buss där som är eskorterad. Coolt. Wow, och så är det poliser överallt också. Brinner den? Japp. Gud, jag får hitta någon. Ja. Vi får hitta ett utbyte nu direkt. Ja. Ja, ja. What? Åh, jag blir påkörd. Kom igen. Och snart kommer den polisbilen börja explodera också. För den brinner och... Ja, ja. Så om ni gillar det avsnittet, kom ihåg att lämna en like. Och... ni får gärna subba för att bli en creeper idag, och ja, jag har nog inte så mycket mer att säga nu än... Nej, jag vill inte avsluta än, jag vill göra någonting som en stor final. Vi måste ju göra... Ja, jag kan göra en liten... Men sluta, jag ska göra en liten reference till... Eller lite reference till, vad heter det? Fast and Furious här, om jag tar den här killens... vi ska köra till tågstationen. Med Dons Charger här. I alla fall, subscribe för att bli en creeper idag. Och jag pratar med er tjejnare. Och så nästa gång så har jag förmodligen fler mods också. Så, ja... Tills dess är det enda jag vill säga... Kommer jag säga att det finns ett hopp? Ja, det enda jag vill säga är... Tjena! Nej, nej! Nej, jag får göra om. Tjena!
Tjena sa jag! Jag sa tjena din fula apa! Tjena. I tjena. Här då.